Liseberg fick kritik för sin halloweenkampanj där små barn framställdes som zombier. I anmälan till Reklamombudsmannen anser en person att barnen ser ut att ha blivit slagna och att misshandel av barn framställs som häftigt. Men nu frias barnzombiesatsningen av Reklamombudsmannen. Reklamkampanjen satt bland annat uppe på spårvagnshållplatser i Göteborg. I oktober skrev Göteborgsposten om föräldrar som ansåg att bilderna såg ut att föreställa barn som blivit misshandlade. En förälder sa då till tidningen våra barn är livrädda för Liseberg. Nu och vill inte gå dit. Nu är Reklamombudsmannen färdiga med sin utredning och friar alltså kampanjen. Opinionsnämnden anser att en genomsnittskonsument sannolikt förstår att annonserna visar en fantasisituation som anspelar på halloween. Även om vissa barn kan uppfatta bilden som skrämmande är barns kännedom om halloween sannolikt så stor att de kopplar samman bilderna med halloweenfirande. Det skriver reklamombudsmannen.